Idag är det gäller Claes. Yes. Nu är det final. Är du laddad? Ja, otroligt laddad efter vad vi varit med om. Vart är vi på väg nu? Nu är vi på väg till Norra Roslagen. Vi är längst uppe på Singö och vi ska fiska gädda. Hur tror du att känslan kommer bli när den här stora gäddan kommer och bara klipper det? Jävlar, nu ska du ta dem! Jag kan inte ens föreställa mig det. Kan man fiska gädda överallt? Överlag så har nästintill alla vattendrag gädda i Sverige. Men då undrar jag, varför har jag aldrig fått gädda trots att jag har fiskat i nästan de här områdena? För att du har gjort fel. Ja. Det är därför du är här. Jag ska lära dig. Nu får du lära mig allt. Ja. Men mycket av gäddfiske handlar om att kunna läsa ett vatten. Hur läser jag vattnet då? Den enklaste saken att läsa ett vatten på, det är att gå in på internet, Google Earth exempelvis. Då kan man ju zooma in en vik eller någonting och så ser man hur vattnet kanske beter sig där. Annars finns det sjökort och så finns det ekolod. Men det jag vill komma till är att händer ingenting i ett vatten, det vill säga det är bara steril miljö, då finns det ingen fisk där. Vad behöver jag för utrustning idag då? Du ska börja klassiskt som alla gör. Du ska få ta en gädda. Din första gädda ska bli på ett klassiskt skeddrag. Och skeddrag för att den ser ut som en sked, eller? Ja, det är en plåtbit liksom. Mm. Varför börjar man med skeddrag? För att det är så enkelt. Det går inte att göra fel med. Det är bara att kasta ut och veva hem och så kommer du få en fisk. När du fiskar en sån här, du ser, den dansar runt som en liten firre liksom så här. Mm. Du vevar bara hem en straight retrieve och sen emellanåt så slutar du veva bara. Och då räknar du typ till 1, 2 och så börjar du veva igen. Oregelbundet, det är ofta nyckeln till hugg. Nu kör vi. Då finns det en regel, det man alltid gör först. Det är då, först och främst, du ska ha en broms på. Du ska kunna sätta fisken. Så ta tag här och dra i linan. Och tänk på, linda handen lite runt bara. För att det är flätlinor här och den är jättevass. Du har jättebra broms på det. Ja. Okej, nästa steg. Du lägger pekfingret över linan så här. Mm. Och sen fäller du ner bygeln. Böj bak spöt så här. Lägg spöt bakom nacken. Och så håller du andra handen där. Och sen skjuter du iväg det bara. Och släpper fingret samtidigt. Boom! Okej. Okay. Ja, det var bra. Du kom ju några meter. Gör om det där. Det kan bara bli bättre bara, från det här. Grymmers! Så! Ja! Yes! Där ja! Nu ska bara gäddan på också. Får den! Yes! Nu får du dagens första fisk, men det är inte jag som tog den. Men det är Claes, jag är så glad! Underbart! Åh, vad den är duktig som kommer till oss. Den kämpar emot bra. Hur gör du nu då när du ska få upp han? Det man bör tänka på är att vara lite våt om händerna. Så att, då tar man liksom in fingrarna i gälarna så här på fisken. Och så håller man den här igenom. Ja. Otroligt vacker fisk. Jättefin. Ja, kom för att känna på den. Okay. Du har aldrig känt på levande. Nej, det har jag. Sätta handen i vattnet. Alltså, vad lugn den är. Ja. Hej då kompis. Oj, jag hade inte startat. Men nu ska jag också få en. Ja. Som nu när jag har fått napp, men de har släpp, så tänker jag att de tänker... Oh! Där så! Ta det lugnt, inte så mycket press. Okej, okay. Ingen press, jag har fått... Okej, okay. Är det en gädda eller amore? Gädda! Det är en gädda. Det här är helt otroligt. Ta det lugnt. Gud, spöet kommer gå sönder. Nej. Det blir skitbra. Så, och det är en fin fisk. Så, kom mot mig. Yes! Så. Jag har aldrig tyckt om gädda mer. Blöt handen. Så in här. Du är helt... Jag är helt skakig. Ja. Men nu ska vi plocka ut kroken. Ja. Så då tar du ut den. Där, så. Så. Så lyfter du upp den. Yes! Men kolla! Är den inte helt fantastiskt vacker? Kanske den snyggaste gäddan i Sverige? Nu, Claes, är jag så glad. Nu tar vi den här till studion så får du tillaga den. Ja! Tack så mycket för hjälpen. Jag trodde aldrig det här skulle hända. För att jag har aldrig fått gädda. Och jag står här nu med en gädda. Det kommer att bli
Det är nästan som jag vill pussa på den. Så, ska jag ta en bild?